använder. Så att det får ni vara med på. Sen har vi, för er som sitter på de här parketten och de här stolarna längst fram här, har vi två stycken stativkameror. Det är kamera 1 och 7. Det är skimmer och lampor på varsin sida. Och det är viktigt att de dels kommer fram ordentligt så att ni inte ställer ut saker, men också att... Ja, titta. Titta igen. Melody.